Hey, I'm back in the building. Det är dags för en ny dag i New York. She feels me. Så nu är vi på väg ner, eller vi är på väg till hissarna och sen så ska vi åka ner till entrén. Och där ska vi ta en taxi och åka till Meatpacking. Tanken är att vi ska gå till The Standard Grill och lyckas få våra våfflor idag, som vi pratade om igår. Så jag hoppas på lite bättre lycka den här gången. Och jag i förrgår var det ju fjösen om. Gud vad fort tiden går, känner jag nu. Då får jag stress. Ja, vi ska i alla fall dit och se om vi kan lyckas äta våra våfflor idag. Because we've been waiting one year for these bad bitches. Men det var väl våra strap. Snapstreak idag. Ja, ska vi prata om att jag inte har haft en snapstreak nästan. Vi måste ha varit precis typ efter att vi kom hem från New York, nästan. Ja. Och alltså, vi har varit så duktiga på att så här, se till att vi minst har skickat en snap varje dag. Även om hon har befunnit sig typ i New York eller, eller när hennes telefon var trasig, så hon liksom loggat in Majas telefon för att lyckas snappa mig så att vi behåller våran streak. Vad tror ni händer nu när vi är i New York? Det hinner gå en dag när vi landade samma dag. Då glömde vi skicka snap till varandra. Vi blev av med våran snapstreak på nästan ett år. Ja, okay. Så är vi bara en glad liten emoji. Nu har vi en sån här retlig som ler och är röd om kinderna, en sån emoji. Man bara, jag lägger ner det här med Snapchat. Jag kommer ta bort det, jag kommer ta bort appjäveln. Så nu ska vi i alla fall ta en taxi och åka till Meatpacking. Så att, talk to you later. Vi satt oss här på The Standard och precis satt in vår mat. Alltså ser ni de här våfflorna? Och kan vara, eller det är, den godaste smoothie jag någonsin har druckit i mitt liv. Så det är waffles, smoothie, apelsinjuice och sen en fruitball. Alltså, så har vi fått bord placerat här. Precis, vi sitter liksom, jag vet inte, man ser det, får inte bra uppfattning, men nu ser ni, man sitter liksom i en trädgård här ute och så sitter liksom ut mot gatan så man ser alla som passerar förbi. Om ni undrar, Antonija sitter och svarar på ett mail, så det är därför sorry, jag är lite rude, jag svarar på jobbmail. Oengagerat. Förlåt. Men alltså, ser ni detta? Det här är alltså livets frukost. Så om, återigen, ni är i New York någon gång, åk till The Standard Grill i Meatpacking och ät deras våfflor. För det här, alltså, finns inga ord. Ja, Instagram calling. Okej, okay, vi hörs mer senare. Så då har vi precis käkat våran frukost. Vi har typ suttit i en och en halv timme tror jag. Och vi sa verkligen innan frukosten började att vi ska äta så sakta. Men sen bestämde vi också att vi ska, det var inte sista gången vi äter det här innan vi åker hem. Probably we'll be back tomorrow. Jag satt och cravade efter deras pommes frites som ni såg första dagen vi var där. Alltså, de är så jävla goda. Så sjukt krispiga, så nu går vi rakt in i någon byggarbetsplats låter det som. Nu ska vi gå till Chelsea Market i alla fall och köpa lite, eller kolla om det finns typ färskskuren frukt och så. Och sen ska vi picknicka i Central Park. Och för övrigt, jag lyckades fånga Taurus, alltså USAs Pokémon, när vi satt åt. Två stycken! Så nu är jag nöjd äntligen. Men nu ska vi in på Chelsea Market och ni hör typ inte mig nu. Så nu har vi precis tagit taxi till Central Park och alltså det är så fint där. Guess what she's gonna do, guess. You get one guess. Såklart de ska spela Pokémon. Vi hann lagom sätta foten i Central Park och bara, måste bara spela Pokémon. Ska bara spela Pokémon? Going in. Så ja. Det blir ju fotobomba, vi är med en videobomb. Så nu ska vi gå lite här i Central Park. Vi har typ, alltså inga direkta planer idag, mer än att vi ska ju såklart käka någon middag ikväll. Och eventuellt kanske vi ska till Skylark. Var en fråga? Ja. Det är väl lite mer såhär, ja. Får jag något medhåll, men ja. Hon ska spela lite Pokémon nu. Hallå, kolla hur mycket, alltså ser du det här? Det är det sjukaste jag sett i mitt liv. Ser ni hur mycket som är lör och hur mycket Pokéstops som finns här? Det här är sjukt. Sick-o. Så nu ska vi gå här ett tag. Så nu har vi
varit i Central Park i några timmar. Vi har suttit på en bänk och bara så här, suttit och tittat på folk. Det är typ så sjukt underhållande på ett så sjukt konstigt sätt att det, alltså att man tycker att det är kul att titta på andra, men det är så himla mysigt. Så nu har vi gått i Central Park och nu kommer vi nog förmodligen gå längs med Fifth Avenue, för att vi lyckades inte hitta det. Jag tror vi stannade för eller vi vände för tidigt från Fifth Avenue igår när vi ville ha våra chokladdoppade jordgubbar, så det blev ju aldrig igår. Så nu är tanken att vi ska inte missa dem den här gången. Och sen så ska vi in på men lite butiker längs vägen, tänkte vi. Och förhoppningsvis do some more shopping. Sen får vi se vad som händer. Det blir middag senare ikväll i alla fall. Nu har vi äntligen hittat till jordgubbsstället. Finally. Det ligger precis här framför. Så köper man typ som i saktion. Ni vet, typ som man köper sockervadd. Typ såna. Jag ska visa er. Jag tror att de står här i fönstret och gör jordgubbar. Look at it. Inne på Godiva. Ja. Har köpt våra cones. Med chokladdoppade jordgubbar. Alltså han som står och gör de här var så sjukt gullig. Han bara, how can I not be happy when I'm surrounded by chocolate all day? Det kan man inte säga om hon som står i kassan tyvärr. Och varpå hon, ni vet, lägger till så här när vi ska gå därifrån. Bara, gå jättegärna in på våran sajt och bedöm hur ni tycker att the customer service var. Jag bara, ja, så skulle jag rata han som gjorde jordgubbarna när jag fått 10 out of 10. Men hon var skit. Så här otillmötesgående. Antonija ville ha, kollade ifall det fanns en mixad kona som är både mjölkchoklad och vit choklad. Hon bara, nej, men finns det med bara vit? Så finns det inte det. Men när man står och tittar här i fönstret så har de ju cones färdiga med både vit choklad och mörk choklad. Så att hon kände väl helt enkelt inte för att serva oss med det. Men nu i alla fall ska vi dig in till these. För att alltså det här är typ det godaste någonsin. Så är ni på Fifth Avenue, gå förbi Godiva och köp en cone med jordgubbar. Så nu har vi suttit i Bryant Park och käkat återigen en sen lunch. Alltså vi lyckas aldrig med det här att få till en bra lunchtid. Typ vid 3-4 börjar vi fundera på så här varför man känner sig lite hangry. Man känner att energin har tagit slut. När vi kollar varandra och bara, vi har inte ätit något sen i morse. Men ja, nu har vi käkat i alla fall, suttit i Bryant Park. Det är så sjukt mysigt i Bryant Park. Nu har solen kommit fram. Och, exactly, solen är ute. Och Antonija berättade här i sin blogg också. Men det är så sjukt. Vi väljer alltså bara svänga in på en gata helt random. Bara för att vi måste bara hitta något ställe att äta på. Går i vår egen lilla värld och pratar om vad vi nu pratade om. Svänger runt ett hörn. När jag ser att Antonija bara, va? Ställer sig så här. Vem står där på gatan? Jo, min kompis Felicia. Visserligen hon bor här i New York. Men vad är oddsen att vi ska springa på henne på exakt samma tid, plats och dag? Och hon säger själv att hon brukar inte ens gå den vägen. And there she was. Jätte konstigt. Men sjukt kul att träffa Felicia, det var jättelänge sedan. Ja, nu så är vi på väg längs gatan där vi bor. Och ska tillbaka till hotellet. Antonija ska duscha sitt hår och fixa sig lite. Och sen är tanken att ikväll ska vi åka till restaurangen. Och gud vad det ryker, det kommer lukta grillad katt. Nej men usch, nej, grillad kyckling kommer lukta. Inte katt. Jaha, men jag sa att jag skulle lukta grillad katt. Men syns att det lät så jävla brutalt. Jo, det var. Och då i alla fall ska vi åka förmodligen, eller vi hoppas på att kunna käka middag på stället där Carrie M och Big har sin rehearsal dinner. Alltså där vi var igår på 16 City Touren. För att det var så sjukt mysigt när vi fick gå in där. Så då ska vi se ifall vi kan öka så ett bord. Mitt emot där finns även en restaurang som har en jättefin uteservering. På dagtid ser den ut vara hur fin som helst. Och då är den liksom fylld med lampor. Så att det ska bli skit nice att se om den är lika fin kvällstid. Jag kan tänka mig att den är ännu finare på kvällstid än på dagtid. Så dit ska vi förmodligen ta en drink och sen så vet jag inte vad som händer. Antonijas kompis kanske ska komma och äta upp oss, men det är ingenting som är spikat än. Så vi får se vad som händer, men vi hörs senare. Och nu har vi suttit på hotellet i x antal timmar och vi har hållit på och gjort oss i ordning. Eller, alltså jag har ju varit klar ganska länge, men
girls take time, you know. Mean. Can you just come over and show yourself? Hi. I mean, do you see what I'm? But do you see what I'm going out with? But det är ditt fel. Does anybody look at this? Nej. Men do anybody look at this? Does anybody have a best friend who shops ish for you, window shops for you? Han bara, skickade en bild på det här sättet och bara, okay girlfriend. Jag bara, oh, thank you. Köpte det direkt. Friendship goals. Friendship goals, yes. På riktigt. Yes. Så nu har vi gjort oss i ordning och vi ska alldeles strax åka till Budakan. Budakan, som är stället där Big och Carrie har sin rehearsal dinner. Så vi hoppas på att kunna få ett bord där, så vi kan käka middag. Mm. Och sen ska vi gå till ett ställe som ligger mitt emot, som heter någonting La Serena. Ja, det ligger i alla fall mitt över gatan och är jättefint. Mm. Så där har vi tänkt att typ ta en drink efter middagen, om vi nu får bord på Budakan. What the fuck? Jag vet inte heller. Whatevs. Det ligger i midfacken i alla fall. Jättefint. Och jag som sagt. Men det var den här skjortan som jag hittade åt Jakob när vi var. Vi kan ju prata om lilla gröna skjorta då, när hon har ett helt marmorset på sig. Ja, men alltså, ser ni snygg hon är? Jag orkar inte med livet. Tack. Det är sent. Hejdå. Så jag tänker helt enkelt att när vi går ut och käkar nu, så väljer jag inte med mig kameran. Det är nämligen så att jag har inte hittat någon väska än och har ingenstans att förvara min kamera. På dagarna går jag och har kameran hängandes över armen, men jag känner att, känner jag mig själv rätt, så kan jag lägga ifrån mig kameran, vilket innebär att allt material från den här vloggveckan kommer att försvinna i så fall, om jag råkar lägga ifrån mig den här kameran just nu. Så jag lämnar kameran hemma. Hoppas verkligen jag tyckte om den här vloggen när vi hängt i Central Park i Meatpacking, när jag har fått sett Standard Grill och de omtalade våfflorna. Men det kommer igen en vlogg imorgon och då ska vi dra till Soho, så det vill ni inte missa. Så tryck gärna en tumme upp om ni gillat den här vloggen, och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care, bye!